Jonna Sundling, längdskidor. Jonna Sundling visade än en gång att hon är bäst när det gäller. Vid VM i slovenska Planica knep hon guldet både i det individuella sprintloppet och i sprintstafetten ihop med Emma Ribom. Hon har därmed tagit individuellt sprintguld 3 år i rad. VM 21, OS 22 och i VM 23. I januari-februari blev det också 2 individuella segrar och 2 andra platser i världscupen.